Hej mina vänner! Jag bara sitter här. Och vi har fått två realistiska paket. De är i den här påsen. Och de har inte fått dörren. Vem kan den här vara? Och vem kan den här vara? Ja, det är jag. Vi öppnar här. Där tänker jag. Sen kan jag öppna den. Vilken vill du öppna? Den eller den? Den. Okej. Så den är bra också. Du kan ge den, ja, du kan ge den välling. Ja. Ska vi testa ge den välling? What can this be? What can this be? Vänta, trycker jag på huvudet. Och ni kommer ihåg den här, va? Kolla när man stoppar i den lugn. Vänta, man måste vara... Varför lyser den inte? Jag hämtar den. Vänta, varför lyser den inte, mamma? Så. Oj, jag är nästan helt upp. Let's open it. Arja, vill du hjälpa mig att öppna mitt paket? Kom. Öppna paketet. Det är mitt paket, men öppna det. Det är leka med nuff-nuff-grisen. Arja, vad heter den? Den lilla grisen. Namnet är Fussa. Imorgon ska vi till Liseberg. Det kanske vi kan träffa oss där. Fussa. Namnet är Fussa. Imorgon ska vi till Liseberg. Det kanske vi kan träffa oss där. Yeah, smash it down. Arie, jag testar själv här. Och jag vet hur man öppnar det ganska försiktigt. Man behöver en liten kniv, men om man är ganska smart kan man öppna den så här. Och ganska försiktigt. Och jag vill samla på paketen. Kittit! Ja. Välling. Okej. Wow. Nej, inte. Ser du? Vad är det med sig då? Den är ultra rare. Kolla här, Adia. Adia stretchar den. Ja, jag kan gunga den. Jag gunga den med läppan. Super stretch! Det är super mushy. Kolla, han är super mushy. Och det finns en... Varför står det inte att det finns en blazer gun?
What? Had all these blades gone, Dino X-ray? Jag kan kolla på min öra, mina blades. Här är Tyrone-paketet. Och här är det här paketet. Det är blades gone-paketet. Men hur är det blades gone? Kolla, man ser att det står smash it on. Den går till fyra. Vad står det här? Ser man det här? Nej. Här är den diamantsnitt. Det här är mörsig golv. Det är inte mörsig golv. Mörsig golv? Det går mycket ljud av min bäck. Igår var det den enda squishy jag hade som kan göra så. Men nu... Där. Oj, kolla. Ser ni? Oj. Enet sitter fast. Ge mig din mat! Nej, det är inte fast. Jag vill ha mat. Förlåt mig! Kolla här. Smash it on versus Blaziken. Fun! Come on, brother. Let's train. Lava slam, blast! Squish it out of me. Super strike. Mash it on mash. Whoa. Good training, brother. Thanks, brother. Kolla här på skrättet så ska ni få se. I am a superstar. Let's go, man! Kolla, han har något märke här. Ja, det jag visar för tittarna. Visa här, din lilla guldfussi. Visa. Visa. Visa när du matar den. Ja. Cause I am a superstar. Där. Jag är inte redan med maten. Inte regna. Inte så. Det är riktigt att bli. Och det jag visar här. Här, visar. Du matar mig. Videon är inte klar än. Jag kan inte slänga alla mina bitar. Jag kan! Kram! Jag älskar dig, Kutin. Jag älskar dig. Super power up! Tyro! Mash it on mash! Whoa!